Den här videon är sponsrad av NordVPN. Mer om det senare. Hej och välkomna till ett specialinsatt avsnitt av Första intrycket. Vi ska gå på fler reklamer idag. Och efter en massa jävla strul har vi fått den här setupen att funka. Kör typ skärmdelning. För det kommer vi behöva göra längre fram, så vi skulle testa det idag. I alla fall, vi har valt ut 10 stycken som ser riktigt lovande ut. Så att nu kör vi igång. Den första är Coffee Mate gräddersättning. Det här är historien om två husmödrar. En som är smart och en som är dum i huvudet. Maggan, kan du låna mig lite grädde? Jag är dum i huvudet. Mitt kylskåp är inte ens inkopplat. Precis. Allting blir ruttet. Jag fattar inte vad som händer. Varför? Coffee Mate är lika bra. Men Maggan, det här är ju havremjölk. Ska jag mörra er? Det är en sån grej, men jag ser inte riktigt ännu längre, va? Nej. Men jag antar att det är typ sån mjölkpulveraktig grej liksom. Alltså vad är det här för jävla setup också? Det är liksom en studio, så har de hängt blommor som att de står på varsin balkong. Ja, alltså, det ska väl liksom vara att de är grannar, men deras hus sitter typ ihop liksom. Jävla deppigt kök hon har med. Hon har en stol, en litet bord. Ja, hur ska man ens kunna sitta och käka där liksom, och få ha maten i knät typ? Ja, men vi har sån här bordersättning också. Du kan bara hälla upp lite pulver och blanda med vatten. Så blir det ett bord bara. Och medan hon lagar sin biff stroganoff. Vad skulle hon göra där? Ursäkta. Det är ju jätte tunn sås, så ska hon bara hälla det på lite grönsaker. Ja. Och det, alltså, den här gräddersättningen gjorde inte så att den blev tjockare direkt liksom. Det kändes inte som att den gjorde någonting. Nej, men alltså den hade fått vara i längre antagligen. Inte bara så här, ja nu är det utblandat och så bara häller över det på en separat skål med kött och sånt. Men du vet, när man gör reklam, det får vara kvickt. Det måste hända saker alltså. Underbart. Maggan, hon är smart också på så sätt att hon faktiskt har ett köksbord som man kan sitta i. Alltså vilken mysig fika också. Sitter här med kaffekannan, lite muffins, en burk med något odefinierat pulver. Ja. Vet du, jag har bakat med Coffee Mate också. Titta här ska du se. Kaffe och mat. det betyder. Oh my god alltså. Men de sa aldrig vad det var. Nej. Det ska vara ersättning. Mystery pulver liksom. Ställ inga frågor om var det här kommer ifrån. Bara häll i ditt kaffe, laga mat med det, baka med det. Men precis. Ta inte reda på vad det är bara. Okej, vi går vidare till reklam för Liljeholmens ljus. Var ljus en ny grej då eller vad? Här kommer några glimtar ur en film som Liljeholmens nyligen spelat in. Den filmen är 20 minuter lång. Ah. Ni kan få låna den och visa den på föreningsaftnar. Varför skulle man vilja låna? Typ såhär, jag vill låna den här reklamfilmen och visa den på våra föreningsaftnar. What the fuck alltså? Den här 20 minuter långa reklamfilmen. Vi går till VHS-butiken och hyr den. Precis, vad mysigt. Ska samla hela familjen och kolla på Liljeholmens ljus. Bara 20 minuter. I det här huset så firar vi femte advent också. Åt han av ljuset. Han tog en tugga av ljuset. Så jävla glad man blir när man får ett sånt gigantiskt hus. Alltså de kommer ju råka bränna ner huset. Jag tänker, där är en flaggstång där bak va? Men det är ingen flaggstång egentligen. Det är bara världens största ljus som Liljeholmens ljus har satt in. Alla träden i skogen där bak, det är bara ljus egentligen. Precis. Moderna kök, kokkärl från 63 du. Det var en present som heter duga. En frigryta från Moderna kök. Det var en present som heter duga alltså. Den ska prövas med en ny fiskrätt. Ja, redan bränt redningen här i botten. Precis, fan. Bitar av djupfryst torsk. Åh, det där är ju, vad är det för jävla guldtackor det? Men så tror jag det kan se nu för tiden också. Jag har typ aldrig köpt fryst torsk i mitt liv, så att jag vet inte. Men det känns bekant typ. Jag gillade särskilt biten där det var noll kryddor. Det var lite dill, var det inte? Det kan ju bli för mycket med för att göra saltkorn, liksom. Ja, jag brukar bara ta två när jag tar, så att det blir för mig så man inte blir överväldigad av smaker, liksom. Serien innehåller även stekpannor och kastruller, alla i samma goda kvalitet och lika lättskötta. Ja, det var tråkigt ändå, men där är en som är jättekass. Köp inte den. Där är en som bränner varje gång. Precis. Men alla andra är i samma goda kvalitet. Förlåt jag avbryter den här videon om sonkiga reklamer. Men nu har det faktiskt blivit dags för reklam. För den här videon är sponsrad av NordVPN.
Med NordVPN så blir allt du gör på nätet krypterat. Det gör det svårare för andra att komma åt dina lösenord och kortuppgifter eller se vad du gör på internet. Dessutom kan du använda NordVPN för att se serier på Netflix och andra streamingtjänster som inte är tillgängliga i Sverige. Och som grädde på moset kan du också använda det för att se vissa av våra videor som har blockats i Sverige men inte i resten av världen. Som till exempel första intrycket på Lilla Jönssonligan och Cornflakescupen eller recensionen av Eva och Adam 4 födelsedagar och ett fiasko. Just nu kan du dessutom få hela deras cybersäkerhetspaket plus 4 månader gratis för cirka 50 spänn i månaden när du skaffar en 2-års prenumeration. Förutom NordVPN får du då 1 terabyte krypterad molnlagring med NordLocker och lösenordstjänsten NordPass som skyddar dina lösenord. Så gå in på nordvpn.com/montefianton och använd kuponkoden Montefianton. Är du inte nöjd så kan du få pengarna tillbaka i upp till 30 dagar. Men nog med reklam, tillbaka till reklamerna. Då är det Casco luftrenare. Vår tillvaro är fylld av dofter. Många av dem tycker vi är angenema och stimulerande. Men det finns andra dofter, eller ska vi säga andras dofter. Är det de här smutsiga grannarna som går förbi? Här är de förtjusta i kolsoppa. Så många gånger man går förbi grannarnas lägenhet och tänker på kolsoppa idag igen. Fuck. Man går fram och säger till grannen, knackar på och de öppnar och så bara sträcker din handen och psh! Är det det man ska göra då liksom? Är det de tänker? Ja, luktar för jävligt hemma hos er ju. Precis, fixa det. Med kask och luftrenare kan man bryta ner eller förinta dofter. Det finns bara en liten bieffekt och det är ju då cancer såklart. Men annars, det luktar gott. Cancer och det här, inget ozonlager kvar. Ja, just det. Men förutom det så är det en ganska bra produkt liksom. Alltid en bra lösning så här. Bara, det är för mycket, mycket skit i luften. Pumpa ut lite mer skit i luften. Fast det här luktar skog, Basse. Det får du också tänka. Aha, okej. Okay. Blomdoft, skogsdoft eller neutral frisk doft. Vad är det, nu frågar man sig, vad är den neutrala friska doften? Alltså? det är bara vanlig luft och sprutar ut. Inget annat i den. Jag tänker att det är annars som typ så här, du vet, mild sås. Att det är lite så, ja, det smakar milt. Det luktar mild sås i hela lägenheten. Okej, sen har vi då reklam för någonting helt nytt. Mjölk. Det kom precis innan mjölkersättningen. Precis. Eva Rydberg hjälper er att banta. Tror du jag är så flängd så jag lever bara på selleri eller vindruvor? Det känns som att hon gör till sin dialekt lite typ. Men tror du verkligen att hon är så flängd, Felix? Nej, jag tror inte hon är så flängd. Det är någon som har hotat henne med pistol för att liksom bara prata inte skånska i den här reklamen för fan. Kalcium va? Det behöver få tänderna. Och benstommen. Okej, om vi bara pratar om vad fan hände där när hon, det behöver du för tänderna. Alltså. Får jag inte prata skånska så ska jag göra något annat. Jag gillar också hur hon tog på en peruk som typ var samma som hennes hår. Bara var, var lite fluffigare typ, jag vet fan. Det känns som att hon har bara flippat ur och de kan, vågar inte säga någonting. Så bara, nej, men vi stannar upp filmen ibland och lägger på lite info. Så får vi fram det vi ville ha ändå. Det där kanske var grejer hon skulle säga. Men så var det bara att nej, jag ska toka mig istället. Jag tänker inte. Precis. Nu har vi ju reklam för Colombia kaffe. De är alltid bra alltså. Hur tyckte du det smakade sist du drack kaffe? Ja, det smakar väl som Colombia. Kaffe antar jag. Ja, men hur kände du dig? Kände du dig som att du var i Colombia när du drack? Nej. Ville du spritta ut i ett spanskt musikalnummer? Precis. Växte en sombrero ut på ditt huvud? Nej. Vad är det som är så speciellt med Colombia kaffe då? Jo, det ska jag tala om för dig. Att för det första så är det 100% rent. Just det, till skillnad från det andra smutsiga jävla skitkaffet som kommer in hit va? Det är inte det enda som är 100% rent som kommer från Colombia. Nej, det finns annat också. Ett mått till varje kopp. Det är spansk gitarr där i bakgrunden, ja. Som sig bör. Men var är musikalnumret? Var är sombreron? Fan, ja. Är inte för... Jag tänkte att han skulle komma in med en sombrero nu, men nej. Nej, jag är besviken på Colombia-kaffe. Alltså, de levererar inte. De var bättre för. Mycket bättre för alltså. Om man dricker för mycket Colombia-kaffe så kan man behöva köpa en kan toalettsits. Exakt. Efteråt. Oj, förlåt. Hoppas han hade toapappret runt halsen där. Och en yta av glasfiberarmerad polyester. Jag vill ha en armerad toasits, tack. Det kommer behövas. Precis, jag skiter sönder någon annan. Alltså. Har de sån pansar toasits, det är det jag behöver. Oj, det var nog fel håll du. Nej, men. Det är det man kan byta efter vilka handdukar man har. Det är bara att välja och ta. Det är bara att ta. Det kostar ingenting. Precis, helt gratis. Först till kvarn. Nu är det inte reklam längre, nu är det köttinformation. Ja, Birgitta, nu ska det bli intressant att se hur dagens konsument köper kött. Som jag inte brukar säga.
Nu ska det bli intressant. Ja, det är Birgitta. Oj, vad intressant det ska bli. Man har inte lätt med så stort urval. Det var bättre när man bara fick sin köttbit utdelad av staten. Fick man nöja sig. Och så man lärde sig köpa det billigare framdelsköttet istället. Framdelsköttet, det är de här bitarna som ni ser på planschen. Men vänta, de menar alltså de billigare bitarna som entrecôn. Var den billig på den tiden, eller va? Men det kanske är typ att det är så, de blev så populära de bitarna, så att de fick höja priset. En fin gammal rätt är slottstek. Och till den skulle jag absolut välja högrev. Den ska man ju krydda med ansjovis, lök och lite vinäger. Va? Och ursäkta mig. Bara släng på ansjovis. Bara tryck ner den så i köttet liksom. Vad var de? Okej, vänta. Om vi bara typ kollar tillbaka bara pyttelite här nu. Vad är det där uppe? Jag tror det är rödbetor. De är väldigt runda, perfekta typ. Ja, jag vet inte vad det annars skulle vara. Det måste vara rödbetor nästan. Rödbetor och, men vad är det här andra då? Riven ost? Det vill vara så här riven, typ så här morötter kanske. Men skulle man ha så mycket morötter? Alltså. Jag vet fan vad det ska vara alltså. Ja men gott. Mm. Säkert jättegott. Nästa har vi ljusa idéer från 1970. Ja, det är sådana lifehacks. Lägg sallad i en påse. Klart. Skölj bort jorden från det du hämtar i trädgårdslandet. Va? Ett bär eller av frukt en smul gör drycken godare och festen kul. Okej. Okay. När locket du ej öppna kan, tag utav sandpapper en bit i hand. Det har man ju i köket. Precis, man har ju det alltid redo i köket. Okej, okay, nu är vi inne på sista för idag. Reklam för kläder på EPA. Shit, är det som EPA-traktorer då vi snackar om? Men... Allting det här är alltså köpt på en sån här bakluckeloppis på EPA-traktorer. Från någons liksom. EPA, ja. Gå till där ungdomarna hänger under bron med EPA-traktorerna så kan du köpa de här fina kläderna. Det är verkligen bara, den här butiken där man kan köpa mat, där finns kläder också. Så när du ska in och köpa en köttbit som du ska koka sönder kan du köpa den här rocken också när den är där. Ja, man blir inte sugen på att handla någonting just nu faktiskt. Nej. Så att, lite misslyckande där, tycker jag. Precis. Det brukar vara där de här reklamerna landar, att man inte vill ha något av skiten som de gör reklam för. Det var allt för idag. Vi kommer garanterat att se på fler sådana här reklamer, för det finns mängder kvar. Så att gillar ni den här så kan ni veta att det kommer mer. Det var allt för idag. Ses i nästa video. Hej då! Hej då!